Vad är detta bra för? Här är ju jättebra för balansen. Här ska han kliva utan att nudda marken. Och så gå på de här bollarna som rör på sig. Så ni ser, han får ju spänna hela kroppen när han står på den. Och sen så får han ju tänka på sina ben. Eftersom han lyfter dem förhoppningsvis en åt gången. Han kliver. Och här får han spänna hela kroppen eftersom det vilar så mycket. Bra. Och det är jättebra för alla leder.